de här byggnaderna när det är öppen planlösning så är akustiken väldigt, väldigt viktigt för att kunna jobba och få en ostörd miljö. Så det kräver extra mycket av akustiken. Blanka plattan som valts här, den är ju vitare och det är också för att få mera ljusreflektion, ljusare miljö och ha flera val för andra mörkare ytor på golv till exempel eller väggar om man vill andra kulörer. Så det har ingått i konceptet att hitta en bra ljusmiljö. Naturligt ljus kan man säga. När man presenterade att det fanns en antistatisk funktion så är det oftast ett problem just med smuts i förvaltningsskedet. Så det tycker jag var jätteintressant. För det är oftast ett problem att de blir smutsiga kring ventilationsdon och andra saker och belysningar. Så att det är ett plus. Att undertaksplattan var presenterat att den inte har någon riktningsverkan på kulören var intressant i förvaltningsskedet. Men som fastighetsägare så kommer huset leva lång tid. Och under den tiden så kommer det lyftas många plattor. Och då kommer de inte lägga sig bak som man vill och då kommer det se konstigt ut efter ett tag.